Filip Helander, som precis har landat i vardagen efter U21-framgångarna. Eller rättare sagt, det kanske är min fråga till dig. Har du landat i vardagen? Jo, det har jag nu. Det har varit som sagt väldigt kul, men nu är det, ja, nu är man tillbaka här och nu till, ja, vardagen. Vad säger du om uppståndelsen efter segern? Det har bara varit kul, och liksom att det är kul också att se glädjen, att vi har glädjat så många människor. Så att, nej, det är bara kul. Vad var det som väntade er i Stockholm? Ja, vi åkte till Kungstorget, eller vad heter det, Kungsträdgården. Och där blev vi ju bemötta av 25 000, sa de, människor. Så vilket var väldigt stort, om man inte varit med om tidigare. Och då såg man någonstans hur stort intresset verkligen var, hur många som hade sett det. Och mediebevakningen var ju ganska stor, så att jag tror de flesta har lagt märke till att vi har vunnit EM-guld. Jag tror inte det är så många som har missat det, nej, faktiskt. Nej. Du gick ut på plan med ett skadat knä, och Norrköpings matchen sätter knä ett stopp för. Vad är det som har hänt med ditt knä? Det har blivit en irritation vid ledbandet i knät. Det är inget farligt, men det gör ont, och därför så kommer jag inte spela denna matchen. Men vad tycker du annars att laget ska tänka på när de möter Norrköping? Det handlar ju, det är ju en omstart nu på Allsvenskan, och det handlar om att få en bra start här och försöka ta 3 poäng. Det blir en svår motståndare och det kommer vara varmt också. Så det gäller att hantera det. Men det är jag säker på att de gör. Klarar de det utan dig då? Ja, det gör de. Eller ny första målvakt i laget, hur påverkar det? Zlatan har varit här rätt så länge, och han känner alla och han har fullt stöd också, och jag är säker på att han kommer kunna göra det bra. Och sen så slutligen då, hur ser du på din egen framtid här i MFF? Det får vi se. Jag har 6 månader kvar, och nu är det bara kul att vara tillbaka här. Sen så får vi se vad som händer. Uppgifterna säger ju att du har tackat nej till att dra till Grekland. Så jag har väl inte tackat nej till någonting egentligen helt. Men vi får se vad som väntar. Och sen matchen då i Norrköping. Ser du den hemifrån eller följer du med till Norrköping? Nej, jag ser den hemma. Zlatan Asinovic, nu är du första målvakt. Hur känns det? Nej, det är klart det känns kul. Det ska bli kul att få gå in och spela, så det är bara spännande och roligt. Har du fått tillräckligt mycket matchträning nu då inför morgondagen? Ja, det optimala hade ju varit såklart om man hade stått alla matcher fram till den här matchen. Men det ska nog inte vara några konstigheter. Jag har fått bra träningar och fått bra matcher i U21, så att det är bara in och köra imorgon. Vad är annars det svåraste när man kommer in i... Nu har du spelat med alla i laget egentligen innan, men när man kommer i match, vad är det svåraste att vara ny målvakt då? Nej, men det är väl liksom att det är en ny backlinje. Även om jag har tränat med dem och har spelat matcher med dem tidigt, så blir det ju lite nytt och så. Men jag tror inte det ska vara några konstigheter. Vi känner varandra ut och in, så att det blir nog inga svårigheter, tror jag. Hur länge har du varit mentalt förberedd på detta då? Nej, ett tag. Sen å andra sidan försöker jag alltid förbereda mig. Även när Robin var här så försöker jag alltid förbereda mig som att jag ska spela. Men det är klart att nu har det väl varit lite mer när man har haft på känn att han ska iväg, så har man väl försökt förbereda sig lite mer, och det har haft gott om tid till att göra, så det är inga problem. Hur länge har du haft på känn att han skulle åka iväg? Det är väl, jag vet inte, men det har väl varit nu sen vi kom tillbaka från uppehållet liksom. Men sen har det ju inte varit klart förrän de här senaste 2 dagarna, så att det är väl då man har börjat fokusera helt och hållet. Men fick du någon förhands om att det var på gång då? Ja, vi snackade lite om att det kunde ske liksom, att han kunde försvinna och så att jag skulle förbereda mig. Men som sagt, jag hade ju förberett mig likadant även om jag inte hade haft det snacket, så att det är inga konstigheter.
MFF letar ju målvakt också nu. Hur påverkar det dig? Nej, utan jag försöker inte tänka på det, utan jag försöker göra sånt som jag kanske som jag själv kan påverka liksom, och gå ut och spela och så får det där andra komma hur det än blir, så blir det säkert på. Och så väntar en viktig match för er här imorgon. Ja, det är en otroligt viktig match. Norrköping har ju gått som tåget här under våren och det är ett riktigt bra lag. Men det är vi också, så att det kommer bli en spännande match. Är det någonting speciellt ni har finslipat på nu under träningen, dagen innan? Ja, vi har väl gått in lite på detaljer hur de spelar. Men samtidigt ska vi spela vårt egna spel också, så att det kommer nog bli bra, tror jag. Och hur tror du det slutar då? Går det att gissa? Nej, men 3 poäng till oss.